Ämnet då som vi har kommit överens om för idag är att diskutera kring frågan om animalieproduktionens utveckling i Sverige. Så det är alltså, jag tar egentligen inte något globalt perspektiv, däremot måste man ju ibland ta utgångspunkt i det globala perspektivet. Men i huvudsak är alltså mitt perspektiv svenskt då. Och jag har lagt upp min presentation på det viset att jag tänkte jag ska gå igenom lite statistiska uppgifter först, och det ska jag göra rätt så fort för att sen kunna dra ner på takten och förhoppningsvis kunna komma med lite mer analytiska frågor som jag tycker känns angelägna i det här sammanhanget. Och jag börjar då med att säga några ord om hur har det egentligen varit med utvecklingen av animalieproduktionen sedan till exempel år 2000. Allting som jag redovisar är beräknat i form av förändringar där startåret är satt till 100. Så ni får vara observanta på detta, så det är alltså inte kilo eller så, utan det är ju då ett indextal kan man säga. Och det är klart att för många områden så ser det inte så kul ut. Det har gått lite baklänges här med 10-20% sådär. Det gäller mjölken. Däremot grisköttet faktiskt, det är inte så fasligt mycket minus på det som det framgår ibland. Ja, det är klart att det beror på vad man jämför med. Jag har jämfört med 2000, jämför man med 2004 som givetvis en del gör, så blir det ju lite annorlunda i så fall. Observera också att det är produktionen i kilo detta. Observera också att odlingen av spannmål, den har faktiskt minskat mera, och den räknar jag det här i hektar. Kul att se är emellertid att det finns ett par områden som avviker dramatiskt från den andra bilden. Den blå är äggen och den gröna där är kycklingkött. Så då har vi fått den lilla bilden. Det här det blev tyvärr baklänges. Eurostats hemsida, den krånglar ibland så att den fick lite märkligt utseende. Detta är till för att visa då hur reder sig Sverige i förhållande till de andra 14 äldre medlemsländerna, alltså de som gick med fram till och med 1995. Och där den röda här, så bruna kanske den blir, avser Sverige. Så att bland de här 15 så ligger alltså Sverige längst ner då. Och detta det är då inte kor, utan detta är produktionen i kilo mjölk då, hur den har utvecklat sig. Medan det finns då några länder som har rullat på rätt så bra, kan ni se det att de har ökat med 20% sådär. Och de flesta de ligger rätt så oförändrat, och det beror ju i sin tur på att kvoten kanske låser in en hel del av de här länderna. Ja, och bara en liten blick också på odling. Spannmålsodlingen, oljeväxtodlingen i ett 30-årigt perspektiv ungefär. Vi hade då en summering på ungefär 1,8 miljoner hektar 1981-85. Och sen påbörjades ju då diverse reduceringsprogram genom träda 87 och 86 till och med kanske. Och nu har vi då kommit ner till i runda tal 1,1 miljoner hektar summerat för både oljeväxter och spannmål. Där är ju oljeväxterna svarig för ungefär 100 000 hektar. Och att det är ju då den vårsådda spannmålen som har ändrat sig mest här, som ni kan se att den har ju ungefär halverats under den här tiden. Så det är rätt så stora förändringar som har ägt rum till och med betydligt kortare tid än jag har arbetat då på jordbruksnämnden respektive Jordbruksverket, och betydligt kortare tid än en del av jag har varit aktiva här på universitetet. Men sen finns det ju andra sidan några säger här som inte ens var födda 1981. Så är det här i livet, så är det. Ungdom det är ju någonting som är övergående, det kan ni trösta er med, det som är lite yngre. Det vet jag. Så, och totalen då sa vi den hade minskat, och detta här är egentligen inga siffror som vi ska lägga på minnet, utan det är snarare variationen som vi kanske ska lägga på minnet. Jag har tagit några exempel på län här. Jag tog givetvis det som har minskat mest respektive det som har minskat minst. Och här ser vi då att det är en otrolig spännvidd. En del områden i landet där har man gått ner till och med till 20% utav vad det var i början på 80-talet, medan andra de i stort sett håller sin omfattning. Och de som ligger överst där, det har jag för mig, det är Gotland och Skåne som ligger överst.
stor spännvidd således. Och detta det är väldigt enkelt att förklara egentligen. Man skulle kunna, så gick det inte att ta samma längd på tidsserien här på det här viset, nämligen de här så kallade stödområdena. Alltså vi har ju då kompensationsbidrag för de områden som är mindre gynnade. Och här är det ju alldeles uppenbart då att övriga landet, alltså det som inte är stödområde då, den här bruna här. Ja, där står det sig ju rätt så väl, medan det tippar ner ordentligt i andra områden i landet då. Det var nog sagt om odling. Nu så kan vi gå tillbaka igen till våra kära nötkreatur och våra kära grisar och sådär. Mjölkkorna. Ja, det är ju en stor variation här också i utveckling. Från 1980-talet och fram till 2010. Vi ser här att Gotland och Kalmar är det som ligger högst upp. Det är de som reder sig bäst uppenbarligen. Minskar med 20% och det innebär då följaktligen att mjölkproduktionen räknat i kilo mjölk har ju ökat då i de områdena under den här perioden beroende på avkastningsökningen. Och sen så har vi då några län som backar ordentligt här. Så det är alltså stora skillnader då, och det beror ju på givetvis läglighet och sådana saker då som styr det här. Vi kan komma tillbaka till detta lite senare. Nu så kanske vi kan slå av på takten lite grann och fundera lite grann över den här utvecklingen. Samma period, alltså senaste 30-årsperioden ungefär. Och det är frapperande hur gott om plats nötkreaturen har fått i det svenska landskapet. Under början av 1980-talet så fanns det ungefärligen 2,2 nötkreaturshuvuden per hektar vall, medan det i slutet av den här perioden bara finns 1,35 huvuden. Det här har jag gjort så att jag har alltså slagit ihop allt, både kor och kalvar och sådär, räknat huvuden i styckvis då. Vi ska då komma ihåg att andelen av olika storleksklasser på djuren så att säga har inte ändrats nämnvärt under den här perioden. Alltså det finns lika många kalvar i förhållande till de vuxna djuren, och det är kanske rätt naturligt att det är så. Så att den invändningen den stör inte särskilt mycket. Vad som möjligen kan störa lite grann är ju att antalet hästar har ökat. De äter förmodligen lite mera, va? Får och lamm har väl också blivit lite fler, men de äter ju inte så mycket per styck i alla fall, så att de har ingen inverkan på det här. Så att förmodligen så är den här bilden lite överdriven. Men likaväl så tycker jag att den har ett rätt så stort pedagogiskt värde, den här att man har alltså fått väldigt mycket gräsmarksarealer som förmodligen används väldigt lite. Och till och med att man då kan våga sig på det påståendet att det finns nog rätt mycket gräsmarksarealer som egentligen inte används alls. Vi har ju haft lite funderingar bland annat på Jordbruksverket om hur mycket trädesareal har vi egentligen i Sverige. Om vi då inte tänker för mycket på lantbruksstatistiska begrepp och sådär, utan hur mycket är det hur mycket mark är det som inte används eller som används bara väldigt lite. Och att vi kanske då dessutom tittar framåt lite grann om hur utvecklingen skulle kunna bli de närmaste 5-10 åren sådär. Så har jag påstått i något sammanhang att det rinner nog iväg uppåt 1 miljon hektar eller något sånt där som vi har ledigt för någon form av användning. Utav då, i statistiken har vi ungefär 3,1-3,2 miljoner om vi räknar in betesmark. Så är det nog lite till som liksom inte vi har i statistiken här som jag också lägger till. De uppåt 1 miljon hektar i varje fall, alldeles säkert 800 000. Och varför använder vi då inte den? Vi skulle ju kunna ha nötkreatur och får och lamm i väldiga massor här. Men så är det ju uppenbarligen inte då. Och det är ju lätt att se när man är ute och åker att det är ett lyftsgårdsstöd utan att göra särskilt mycket. Baldersbrån, den ser vacker ut i början på säsongen och den ser förfärlig ut i slutet på säsongen. Innebärande då alltså att man gör så pass lite som man rensar bort bara det här slyet då.
istället för att använda marken. Antingen då till foder av något slag eller också att helt enkelt plantera den med skog. Någon biologisk mångfald, det kan vi ju i regel inte prata om i någon högre utsträckning i alla fall. Så detta det stämmer till eftertanke i den mån då man tycker att nu så måste vi liksom vända trenden för svenskt jordbruk och för animalieproduktionen i synnerhet. Okej. Frågan var då alltså, som jag ställde inledningsvis, om i vilken mån då Sverige är ett land för animalieproduktion. Och måste ju bli på ett eller annat sätt framåtblickande. Då måste man ju börja med att bestämma sig, vad är det liksom man tar avstamp i när man ska fundera kring den här frågan. Jag tycker för min del då att OECD Outlook, som kommer ut en gång om året, är en alldeles utmärkt avstamp för en sån här diskussion. De publicerade en rapport i maj-juni 2010 och de har en ny rapport på gång. Jag kommer inte att använda någonting ur den här rapporten som är på gång, utan titta bara i den som publicerades då i fjol våras. Och där var de måhända lite tydligare än vad de har varit tidigare, åtminstone var spännvidden lite större med vad de tror om framtiden. Och spannmålsodlingen, goda förutsättningar. Vi kommer tillbaka till liksom mer eller varför sen, utan bara kommer göra dem en sammanfattande konstaterande vad de kom fram till. Goda förutsättningar, och att de goda förutsättningarna särskilt skulle gälla för fodersäd, alltså att man räknar dem med höga prishöjningar på foder. Och det är klart att det är ju lätt att förstå. Ett antagande som de hade var att den ekonomiska återhämtningen i världen skulle gå rätt så bra och att det skulle bli goda konjunkturer de närmaste åren och folk skulle vara angelägna om att köpa begärliga mejeriprodukter och begärligt kött och öka efterfrågan på detta, och så snurrar då fodersäden igång då på det sättet. Mejeriprodukter kom som nummer två på den här listan. Hyfsat. Nötköttet, då började det nog att bli lite bekymmersamt enligt den prognosen då om prisutvecklingen. Medan däremot grisköttsområdet, det är alldeles uppenbart att man kan inte dra någon annan slutsats av den förutsägelsen eller den framskrivningen än att det är nog problem att vänta här. Detta det tycker jag har blivit väsentligt underskattat i den här grisdebatten som har varit nu efter jul. Att nu så har det varit dioxinskandalen och som har höjts väldigt högt. Och det är klart att det är ett allvarligt problem i och för sig. Men samtidigt så har vi då ett långsiktigt bekymmer att ta hand om här. Som jag tycker kanske då att från branschens sida så har man inte i någon särskilt hög utsträckning tittat på de här långsiktiga drivkrafterna som verkar finnas. Och när man då tar upp det någon gång, om man nu ska ta en liten privat reflektion så här på fredag eftermiddag, om man då tar upp det någon gång så blir det ju mer eller mindre att man anklagas för att gå utländska intressenters ärenden i att försöka få ner den svenska grisköttsproduktionen till nytta då för danskar och tyskar och sådär. Det har ju absolut inte varit min mening, men det har tolkats så ibland. Det vill jag ju särskilt i det här sammanhanget säga att det har inte varit min avsikt. Så här sa alltså OECD då förra året, och detta det bildar då utgångspunkt för lite vidare resonemang nu som jag kommer att påbörja alldeles snart. Och då kan vi, efter att ha gluntat lite grann på resultaten, gå tillbaka lite mer till de drivkrafter som jag tycker finns och som man i allmänhet också kan basera sig på från den här OECD-rapporten från förra våren. Och vi delar upp det då i två delar. En del som vi kallar för grödor och en annan del som vi kallar för animalier. Och med grödor så kan vi ju kanske lite enkelt sammanfatta det att vi talar om spannmål, så blir det lite enklare på det viset. Men vi inkluderar då i spannmål oljefrö och lite olika specialgrödor. Sådär. Däremot så kanske jag inte tänker mig särskilt mycket om gräset och vallen här, utan det är de andra grödorna då. Vi kan utgå från att
den ekonomiska tillväxten kan bli hyfsad de närmaste åren. Hur det sen går framåt 2020, det är väl ingen som vet. Men att vi har fått en ekonomisk återhämtning i vart fall sedan den här krisen som var för något år sedan. Och ökade inkomster tillsammans med ökad befolkning kommer förstås att medföra då en ökad efterfrågan på livsmedel. Och tänker jag då på grödorna, så ska ju en del behöva ta vägen via djuren, och då innebär det ju då att det blir en ökad efterfrågan för foder givetvis. Och sen så kan man, eller bör man nog för säkerhets skull också lägga till efterfrågan för bioenergi, även om det kanske är lite osäkert hur stor andel, eller om den andelen kommer att öka väsentligt under de allra närmaste åren i alla fall. Men vi glömmer inte bort det. Och om vi då tar den här utgångspunkten att det blir en ökad efterfrågan på grödor, spannmål, och vi hoppar sen över till utbudssidan och funderar då lite grann på vad det är för någon, vad är den mest begränsande faktorn för utbudet av grödor? Ja, det är väl inte så svårt att förstå att den mest begränsande faktorn är nog marken. Att man kan nog inte räkna med att det blir en expansion av den odlade marken i takt med att efterfrågan ökar. Utan antingen så fordras det då en stor produktivitetshöjning, eller också kommer priserna att stiga. Och den slutsats då som OECD har dragit, ja, det blir att priserna då kommer att stiga även om vi har en produktivitetsökning, alltså en ökad avkastning per hektar räknat. Och det är klart att de här höjda priserna, det blir ju jättekul för jordbrukarna då, eller åtminstone de som odlar de här grödorna. Täckningsbidraget stiger. Och nästa fråga blir, hur kommer det här förbättrade täckningsbidraget då att användas? Jag utgår då från att vi tänker oss liksom inte några ökade utgifter för olja eller så. Det kan vi ju gott och väl tänka oss också, men begränsa oss nu till ersättningen då. Nej, begränsa oss nu till täckningsbidraget och hur det kommer att användas. Och då ser vi också, har vi ett litet bekymmer här, att kommer det ökade täckningsbidraget att kapitaliseras in i marken direkt? Eller kommer större eller mindre del att gå till att ersätta arbetet och ersätta kapitalet, realkapitalet, som inte är mark då, utan det är maskiner av olika slag? Där har vi väl rätt mycket, tycker jag, på fötterna för att påstå att i vart fall tydliga delar utav ett förbättrat täckningsbidrag kan ramla ner i ett markvärde. Och då är det ju frågan om, är det liksom odlaren som tjänar på detta, eller är det markägaren då som tjänar på detta? Ja, det är klart att det kan ju vara samma person givetvis, eller samma företag, men det, inte sällan så är det ju två olika aktörer, en som äger marken och en som odlar marken. Och tror jag i alla fall då att skulle nu spannmålspriserna stiga mycket i Sverige, ja, det är klart att det kommer att föra med sig en tendens till stigande markpriser då. Inte hela ökningen av täckningsbidraget, men delar utav det kan ju ge det resultatet. Så slutsatsen då på grödor, att det är bättre förhållanden som är möjliga för spannmål, oljeväxter med mera, men det är inte säkert att lönsamheten för odlaren kommer att öka. Om vi istället då skulle sagt att det är insatsenergi som är den begränsande faktorn istället för marken. Vad hade liksom slutresultatet av den här analysen blivit i så fall? Alltså, det är ju dyra mineralgödselmedel, är väl det tydligaste effekten av detta i så fall. Plus givetvis lite mera kostnader för drivmedel. Ja, det är, slutsatsen blir ju inte så annorlunda förmodligen, att priserna kommer att stiga på spannmålen. Och kanske det är så att vi också får en fortsatt kapitalisering till marken.
det här är egentligen, tycker jag, är en bakgrund som vi måste ha, för att det, är så, det intressanta, det är ju åtminstone för idag, det är ju det här då. Och vad det finns då för drivkrafter på animaliesidan. Efterfrågeökningen. Ja, antar vi då att förutsätter vi att inkomsterna kommer att stiga globalt sett. Vi vet då att inkomstelasticiteten, inte minst för animaliska produkter, är nog rätt så hög. Mejeriprodukter är nog ett bra exempel på detta. Förmodligen är kött också. Sen så, om vi då ska någorlunda raskt översätta till svenska förhållanden, så måste vi nog ha en tanke också om hur kommer handeln att utvecklas? Och hur kommer förutsättningarna för handel att utvecklas? Och jag antar då att förutsättningarna för handel, internationell handel, de försämras inte i vart fall. Kanske kommer regelverken att göra att det underlättas. Och inte minst på de här områdena så är ju de sanitära regelverken och veterinära regelverken, alltså smittskyddsregelverken, då av utomordentlig betydelse. Skulle EU-området finna att det är besvärliga sjukdomar som grasserar utanför EU, ja då så stänger man ju helt enkelt för importer. Och tvärtom då, om vi tänker oss att viktiga produktionsländer i världen kommer att få ett betydligt bättre smittläge, ja då blir det ju tvärtom lättare att handla då. Och att importen till EU-området och importen till Sverige kommer att kunna påverka prissättningen mer än vad det gör idag. Det är mitt antagande. Det är möjligtvis vad man ska tro om detta. Det kan man ju ha lite olika mening om, men det är det, i vart fall är det mitt antagande för det fortsatta resonemanget. Och sen så har vi då precis på samma sätt som med grödor, att vad är det på utbudssidan? Vad är det egentligen för någon produktionsfaktor som är begränsande i första hand? Ja, det är väl inte orimligt att anta att det är foder, va? Som är den begränsande faktorn för att kunna expandera produktionen snabbt. Vad skulle det i övrigt kunna vara en foder? Ja, det är klart att man kan säga att miljörestriktioner skulle kunna sätta en spärr. I Sverige, så i Holland, Danmark, så är det ju mycket möjligt att miljörestriktioner sätter sådana spärrar. Men det är ju kanske inte riktigt alla områden i världen som antingen inte har de bekymren eller också inte uppfattar sig ha de bekymren. Så att expandera produktionen är lätt, förutsatt att det går att skaffa fram foder i tillräcklig omfattning. Och det tar man då som utgångspunkt att det är fodret som är, så att säga, den begränsande faktorn. Ja, det är klart att foderpriserna kommer ju att stiga då, i den takt som efterfrågan på maten stiger, och att marken är en begränsande resurs för produktion av foder. Och därför så, ja, expansionsmöjligheter globalt med hänsyn till arbetskraft, realkapital och miljö är väl i princip rätt så goda, va? Tycker man att det är för lite med ett hus att ha sina grisar i, så kan man ju bygga ett nytt jämte. Personer som är intresserade av att ta arbete i den här produktionsgrenen finns säkert på många håll i världen. Och att man alltså därför får räkna med att lågkostnadsländer gärna kan komma och flytta fram sina positioner på animalieområdet, alltså att utöva då ett starkare inflytande på prissättningen inom EU-området och i Sverige. Så även då om produktpriserna stiger, nu så sa jag ju i och för sig att kanske produktpriserna på animalieprodukter inte kommer att stiga så väldigt mycket, men även om vi antar detta, så är det ju inte säkert då att de svenska producenterna kan få ökad lönsamhet till följd av att foderpriserna kommer att stiga så mycket så att det nära nog täcker prishöjningarna på animalier.
Det här det låter ju hemskt trist det här tycker jag. Men för att komma vidare i resonemang som innebär åtgärder, så tycker jag att det är liksom rätt så angeläget att försöka borra ner till botten lite grann om de här sakerna för att sen kanske bli lite bättre rustad i att ta en diskussion om vad är det för åtgärder som skulle krävas om man vill ändra på trenden i utvecklingen. Och det är ju då många som säger sig vilja ändra på den här trenden i utvecklingen av animalieproduktionen för Sveriges del. Detta är då en liten sammanfattning då. Vi har tittat på grödorna. Vi har tittat på de spannmålskonsumerande djuren. Däremot så kanske jag inte har sagt så mycket om de grovfoderkonsumerande djuren, alltså nötkreaturen då. Och där är ju en viktig fråga för oss i Sverige då, på vilket sätt som gräset kan konkurrera med spannmålsodlingen. Särskilt då i områden där man idag kanske odlar rätt så mycket spannmål. Och det har vi väl sett att ha väl kohållningen liksom upphört någonstans, så är den rätt så stor inandning som behövs om ett område återigen ska bli ett animalieproducerande eller nötkreaturshållande område för mjölkproduktion och köttproduktion. Så, då har jag gnällt färdigt här nu, så får man liksom vända på kuttingen här. Vad är det då för utmaningar vi har? Och den utgångspunkt som jag tar, det är då om man vill vända på trenden. Jag säger då inte, vi har liksom inte någon diskussion här om man ska vända på trenden, utan det är att jag tar bara utgångspunkten nu att om man vill vända på trenden. Och det är klart den första frågan som man måste försöka reda ut lite bättre är då preferenserna för svenskproducerade livsmedel. Och det är ju då svenskproducerade livsmedel som konsumeras i Sverige, lika väl som svenskproducerade livsmedel som kan konsumeras någon annanstans. Alltså export då. Och sen så har vi nästa del, det var efterfrågesidan, och sen så har vi då utbudssidan. Om arbetsproduktiviteten i det svenska jordbruket, om den utvecklas tillräckligt då för att kunna matcha den här eventuella ökade internationella handeln och ett lågt kostnadsläge i många konkurrentländer. Och när vi talar om konkurrentländer, om vi säger kyckling och så kan vi ju ta Thailand och vi kan ta Brasilien, Argentina för en del andra saker och sådär. Så att tänk inte bara Danmark nu, utan vi får gärna tänka på länder utanför EU som ju säljer en hel del till EU-området och därmed också givetvis till Sverige. Eller i vart fall påverkar prisutvecklingen i Sverige. Så det är, vi får inte glömma bort varken efterfrågesidan eller utbudssidan. LRF har ju ägnat sig en hel del åt den här saken de senaste 1,5 åren. De har ju då tog ju ett avstamp någonstans vintern 2010 i att framställa då en livsmedelsstrategi, och den har då, tycker jag, kommit att hålla sig väldigt mycket på efterfrågesidan och relativt sett betydligt mindre på utbudssidan. Och ni förstår ju också då min inställning till den här strategin, att jag tycker kanske då att de har inte ägnat sig för mycket åt efterfrågesidan, utan snarare har de ägnat sig för lite åt efterfrågesidan. Det kanske är så som jag skulle vilja formulera det i alla fall. Och de har då skaffat sig två begrepp i den här livsmedelsstrategin. Ni har säkert, en del av er har säkert stött på de här begreppen på något vis. Jag tror inte att de har varit okända sedan tidigare heller, utan det är bra att nu så har de kommit till allmän användning på det här området i form av den röda respektive den blå oceanen. Och där man då menar att man kan dela in jordbruksprodukterna, eller livsmedlen kanske rent av, i två olika delar. Dels de som ska tillhöra en röd och dels de som ska tillhöra en blå ocean. Där den röda oceanen, det är sådant som väldigt uppenbart påverkas av världsmarknaden.
Alltså produkter som inte då innehåller några specifika mervärden. Medan däremot den blå oceanen, där vill man då, där placerar man då sådana produkter som syftar till att tillvarata inhemska konsumentgruppers starka preferenser. Alltså man kan helt enkelt ta ut ett högre pris för dem då. Och sådan prisdifferensiering, det är ju inget nytt. Möjligen så är det någonting som är tämligen nytt på livsmedelsområdet, men på andra marknader så är det ju någonting som förekommer givetvis, att priset sätts efter den efterfrågan som finns och att man gör olika varianter som då ska kunna tillgodose olika konsumentgrupper. I annat fall så skulle man ju inte kunna sälja i princip samma bil med några olika beteckningar på bakluckan och som kostar relativt sett olika mycket. Så att följaktligen så försöker man att som man säger exploatera konsumentöverskottet så gott man kan. Och det förstår man ju då att det måste ju vara en uppgift även för livsmedelsproducerande branscher att försöka och exploatera detta konsumentöverskott. Så jag tycker att det här sättet som de resonerar på, det är alldeles bra. Och sen så finns det också en tredje ocean förresten som jag glömde nämna här, som man kallar för Döda havet. Eller har kommit att kalla för Döda havet, och det är någonting som ligger mitt emellan. Alltså att man försöker då att framställa produkter med så kallade mervärden, men där man inte kan ta ut något merpris. Och det är ju lite besvärligt det där, att man har haft en rätt så hög produktionskostnad för det, samtidigt som man i princip då behöver sälja sina produkter i konkurrens med billiga importerade alternativ som kanske till och med har sålts då med någon marginalkostnadsprissättning till Sverige. En sak som jag tycker man glömmer bort är i vad mån EU är ett överskottsområde eller ett underskottsområde. Grisköttsområdet är nämligen ett bra exempel på ett överskottsområde. EU exporterar årligen i runda slänga uppåt 10% av sin produktion till andra länder utanför EU. Och det är klart att det är ju, man exporterar då till länder som inte är beredda att betala något jättehögt pris för den här produkten. Man säljer rätt mycket till Ryssland till exempel. Och på vilket sätt påverkar då den här överskottssituationen på EU-området prissättningen inom EU? Ja, det tror sjutton att en överskottssituation pressar priset. Det är ju självklart, även om då svenska slakterier och slakteriföretag inte precis uppträder som exportörer till tredje landsmarknaden, så indirekt så är det ju självklart att det måste bli en prispåverkan neråt av detta faktum. Mjölk, där har vi ju ett kvotsystem som i viss mån förhindrar då den här överskottssituationen, men vi får nog se upp här om när kvoterna släpps kanske, om hur kommer konkurrenssituationen inom Europa att utvecklas. För det är ju ändå en hel del länder som ligger påtagligt nära det här kvottaket och till och med kanske stöter i det. Nötkött är det ju emellertid precis tvärtom för, men där, även om då man tycker då att vi har ett underskott inom EU-området, inte minst i Sverige, så har vi ju ett dramatiskt stort underskott, ett importbehov då på nötkött. Så är det ju svårt liksom att få igång prissättningen på ett bra sätt så att nötköttsproducenterna tjänar mycket pengar. Det var lite grann om LRFs strategi, och sen så där jag kanske tycker då att man har sagt väldigt mycket om efterfrågesidan. Sen så har jag en annan bild här som är framtagen inom en grupp inom KSL som funderar lite grann kring lantbrukets produktivitet. Jag tycker att den här bilden är rätt så bra faktiskt, och den försöker då att fokusera istället rätt mycket mot utbudssidan. Och vid ett seminarium för något år sedan så togs det fram några ledord om vad en strategi liksom behövde innebära på det här området för att man då ska kunna gå i mål med att vända trenden inom, inte minst inom animalieproduktion. Och då sa man mer om ledarskap, mer om yrkesskicklighet och mer om affärsmässighet. Att det var liksom tre stycken ledord då som skulle vara kännetecknande för en framtida strategi och ett framtida arbete för att få mera rull på jordbruksproduktionen.
Och detta det försökte man sedan sammanfatta i ett gemensamt ord, nämligen att det handlar om är inte ringa utsträckning attityder. Alltså det har blivit det blir gärna en attityd i Sverige att jordbruksproduktion, ja det är ju alltid dåligt liksom. Men det behöver det ju inte alls vara, för det finns säkerligen många, även ett antal grisköttsproducenter som tjänar pengar idag. Trots då att det är en besvärlig situation. Så här har vi två olika synsätt. Liksom. Det ena mer efterfrågebaserat och det andra lite mer utbudsbaserat. Och då om vi försöker att ta detta i alldeles sammanfattning så... Jag menar då att i Sverige, marken i bördiga områden, det kommer att användas. Det är väl ingen tvekan om det, att marken kommer att användas för jordbruksändamål. I den mån den inte tas i anspråk för diverse vetenskapliga experiment utanför Lund med att man ska gräva ner stora saker och sådär, bygga lite vägar och hus och sådär. Men i övrigt så är det nog ingen fara med det. Och sen så spannmålsodling, ja det är klart att... I områden med låg avkastning och svåra brukningsförhållanden, där får man nog inte räkna med att det blir någon spannmålsodling heller i framtiden i någon nämnvärd omfattning. Och så är ju frågan då, kan den marken bli mera produktivt använd för animalieproduktion? Och det är den risken som vi får hantera här på något sätt måste ju bli då att trots kanske att det blir högre produktpriser både för mjölk och kött så riskeras de att ätas upp då utav höga foderpriser. Och det, vi ser ju det delvis nu i och för sig då när foderpriserna har gått upp en del. Men där mjölkpriset samtidigt har stigit, men kött och nötkött och griskött har inte hängt med i detta. Så den lilla avslutande reflektion jag skulle vilja göra här om man då vill bryta den här negativa produktionstrenden är att dels så bör man bli varse den ökade internationella konkurrensen. Sen så måste man ju dessutom agera efter detta då. Och sen den andra saken som man behöver uppmärksamma starkt, det är ju vilka preferenser det egentligen finns för svenska produkter. Och det är ju både på den svenska marknaden och på exportmarknaden då. Vilka preferenser det egentligen finns för svenska produkter. Och att jag la till ordet egentligen här beror kanske på att man kan ju vara lite tveksam om hur breda konsumentgrupper som är beredda att betala ett tydligt högre pris för produkten än vad som ges utav den internationella nivån. Detta det var en liten inledning. Jag tror att jag höll tiden. En minut fel eller någonting sånt där. Två minuter fel var det faktiskt. Men då så är jag beredd att diskutera de här sakerna lite grann och hoppas jag inte har provocerat för mycket utan att det har varit lite lagom mycket.